Hej alla och välkomna till Lokala folkhögskolans vårens sista författarträff här på Lokala folkhögskolan i Malmö. Välkommen särskilt till författaren Marianne Bakhtiari. Jag heter Kjell Hansson och som ni ser så är vi inte i den vanliga studion när vi spelar in de här träffarna med författarna, utan vi är i Folkets hus i folkhögskolans stora samlingssal. Och det är roligt av två skäl. Det är roligt att vara i en mer autentisk miljö, men det är också roligt att vi har fullt med studenter och en del lärare med faktiskt från skolan här. Det är extra spännande att se hur det här kommer att gå på slutet. Välkommen hit Marianne. Tack så mycket. Tack. Vi är glada att du har kommit hit och berätta först för oss allihopa. Vem är du egentligen? Jag heter Marianne Bakhtiari. Ja, vad ska jag säga? Du är född i Teheran. Ja, jag är... Bra! Vem är jag? Okej, okay, jag är född i Teheran. Uppvuxen delvis där och delvis här i Malmö. Vi är ju på en skola och är fullt med elever och kanske lärarna också är intresserade. Vet man aldrig. Vad har du för utbildning? Jag har ingen riktig akademisk utbildning. Så jag har gått lite kurser. Jag har pluggat socialantropologi bland annat. Men så efter någon kurs, jag tror det var just när jag läste socialantropologi, så kom jag på att det var ett intressant ämne, men jag fattade inte riktigt vad det skulle ge efter kursen och vad man skulle bli. Och då kom jag på att... Nej, men journalistik är intressant. Jag är intresserad av media. Ja. Så då sökte jag faktiskt till en folkhögskola i Skurup. Man utbildning där på ett år. Så då gick jag där. Så att, var det där någonstans på den resan du kom in på det att du ville bli författare? Eller hur? Nej, det var när jag pluggade socialantropologi, så gjorde jag allt annat än just fokusera på de studierna. Då började jag skriva på boken och då kom jag på att jag ville söka till journalistik. Så att det var... Så om inte annat så var det inspirerande med socialantropologi? Ja, men det var det verkligen. Ja. Vi hade en... Du upptäckte saker som du ville förmedla och berätta och så vidare. Ja, bland annat hade vi en lektion där vår lärare pratade om kulturen kontra individen. Vad det är som påverkar vad. Mm-hmm. Om det är en individ som påverkar ett samhälle, kultur, eller om det är kulturen och samhället som formar och präglar individen. Och då tog han andra världskriget som exempel. Att det fanns två olika skolor. Ena sidan tyckte att Hitler, så som han var som person, kunde han få med sig så många människor och påverka dem och prägla och forma en hel kultur. Medan andra sa att nej, det var inte bara Hitler och en person, utan det var det klimat och den kultur som rådde då som kunde göra det möjligt för någon som Hitler att göra allt han gjorde. Och jag tyckte det var en väldigt intressant diskussion. Jag hade aldrig tänkt på det så. Jag hade bara tänkt så att en dum och ond man. Och nu är han död. Vad skönt. Och så skulle jag skriva en uppsats om det. Och det var så den första boken kom till. För jag tyckte det var det som läraren pratade om. Det här med om andra världskriget var Hitlers fel. Eller liksom något som var större än honom. Så började jag skriva på en berättelse där det är några tjejer... som går i högstadiet. För att man flyttade bort från det akademiska och de här forskarna och professorerna. Utan man har några tjejer som bara är vana vid att tjafsa och bråka med varandra. Och de vet inte ens om att det finns olika skolor och teorier. Och så har man en lärare mitt i allting som försöker både uppmuntra deras entusiasm och diskussionsiver, men också påpeka att nu var det inte andra världskriget vi skulle prata om, utan det var de första politiska partierna i Sverige. Så det var så det rullade. Okay. Ja,
Så här ser den ut, en Free Pocket, den första boken som kom, alltså Marianes första bok som kom 2005, kallade Vad fan du vill, heter den. Och den handlar om familjen Irandust. Irandust har jag själv sagt när jag läst. Är det rätt? Irandust? Ja, Irandust. Kan du berätta lite om de figurerna, vad det är för människor som finns med? Ja, det var ju det att då fick en av de tjejerna som pratade så mycket om och håll på att tjafsa i det här klassrummet, i den här högstadieklassen, så tänkte jag att hon får ha en familj. Och då fick det bli en kärnfamilj. Mamma, pappa och en lillebror. Och så tycker jag det är väldigt intressant med kontraster. Så jag tyckte att ja, men mamman ska vara en väldigt aktiv och engagerad kvinna som har då kommit hit från Iran, och hon ska lära sig språket och komma in i samhället, och hon vill vara så långt in i framtiden som möjligt. Och en kontrast till henne är pappan som inte är lika förtjust i att lära sig ett nytt språk och ett nytt samhälle, utan han vill väldigt gärna hålla fast vid allt det där som han kan egentligen och det han är intresserad av. Och då är det iransk historia, iransk litteratur, poesi. Så han har svårt för att engagera sig och intressera sig för allt det där som han befinner sig i. Jag läste det, men jag skrattade. Han bakar pizza. Han har många olika jobb. Ja, men han berättar i alla fall under tiden när det är kunder, berättar han ingående och stolt om iransk historia. Det är ingen av dem som är intresserade. De har nej, för folk har kommit dit för att beställa en calzone och få liksom en historia om Irans historia. Men det är ju hans sätt då att, för han ser ju sig inte riktigt, det var inte tänkt att han skulle bli pizzabagare. Så det blir hans sätt att på något sätt bevara någon form av värdighet och försöka fortsätta vara, fortsätta med det liv som han trodde att han skulle ha. Så då minsta lilla tillfälle han får vill han hela tiden tala om för folk att även om jag ser ut som en, ja, ni ser mig som en taxichaufför eller en pizzabagare. Innan jag blev det så var jag den här andra och jag har den här historien, jag har de här kunskaperna. Och det är det han bläddrar i sin dotters historiebok från skolan och hittar ingenting. Han hittar ingenting som berättar för folk om allt det där som han kan och som han tycker att hans barn borde känna till om deras ursprung och historia. Så han erbjuder hela tiden sina tjänster för folk som inte bryr sig. Han går till skolan och säger att ni råkar ha missat det här med persiska riket, men det gör inget, vi kan fixa det, jag kan komma och hålla en föreläsning. Han har jobbat vid universitetet i Teheran, så att han kan mycket och tycker att han kan bjuda dem, de här liksom, mellanstadie- och högstadiebarnen på lite kunskap som de inte får annars. Så det är hans kamp. Han går helt enkelt mot historia bakåt, hans fru hela tiden. Skit i det, glöm det där, nu lär vi oss hur man ska fira midsommar, nu försöker vi lära oss om de här nya högtiderna som finns här och språket och sådär. Det finns ett stort antal olika personer i ett persongalleri kan man säga. En gubbe som, det finns en Malmö, en Malmögubbe som dessutom är rasist och till och med honom borde fått lite mänsklig. Ja, fast han är från Glumslöv och sen han är från Arlöv och Bulöv. Ja. Lite. Ja, det var helt en Malmö. Det var ju jäkla tur, det var ju bra. Malmöit säger man bara om man är född här. Malmöbo kan man vara hela sitt liv. Och är man från Glumslöv så då är det helt kör från början. Det är så.